För 15 år sedan gick jag en kurs i luftfartslöjd. Jag minns inte riktigt hur eller varför jag hamnade där, men väl på plats var den största uppenbarelsen hur enkelt det trots allt är. Allt man behöver i sina händer, en tång och lite ståltråd. Eftersom jag älskar böcker sprang jag genast till stadsbiblioteket och botaniserade redan dagen efter. Men jag upptäckte snart att det inte fanns särskilt mycket skrivet om den här konstformen. Och det var redan där och då som tanken om att göra en bok i luftfartslöjd väcktes. I många 100 år har människor tillverkat olika typer av föremål utav metalltråd. Det har varit allt från vackra filigransmycken i ädelmetaller till nödvändiga bruksföremål som råttfällor och korgar. Men det var först i samband med den industriella revolutionen när ståltråden blev en billig vara som det vi idag kallar luftfartslöjd började blomstra på allvar. Snart upptäckte kringdrivande luffare hur praktiskt det är att kunna ha verkstaden på fickan, rent bokstavligt. Att tillverka föremål utav tråd blev ett sätt för dem att försörja sig. I Sverige har ju trådkonsten också kommit att kallas för just luftfartslöjd eftersom det var så många luffare som lärde sig hantverket för att försörja sig. Min bok har fått titeln av det franska namnet också eftersom det på senare år har blivit den internationella beteckningen för trådföremål. Jag har velat dela med mig av tekniken och glädjen i att skapa tredimensionella föremål med bara sina 2 händer, en tång och lite metalltråd.